LG har tagit hem 3 ASA Award i år. En för Best Innovation, vilket var vår 77-tums flexibla OLED-TV. En för vår smart-TV-plattform WebOS. Och även en för vår Soundplate, vilket är den bästa ljudprodukten i den här kategorin. Soundplate är en perfekt produkt för dig som har din TV på en bänk. Det här är en fantastisk spelare med 4.1-ljud och inbyggd Blu-ray-spelare.